Nya stridigheter har nu blossat upp i Mariupol efter evakueringen av civila från stålverket Azovstal. Omkring 100 personer ska hittills ha kunnat lämna stålverket i helgen. Och Zelensky menar att det var första gången vapenvilan fungerat sedan kriget startat. Samtidigt så fortsätter attacker på rysk mark. Och de senaste veckorna har ett antal bränder och explosioner inträffat i Rysslands gränsområde mot Ukraina. Och i ett läckt dokument från Kreml så framgår att Ryssland har planer på att en ny stat ska utropas i de ockuperade områdena. Ja, välkomna ska ni vara till krigsrapporten där vi ger er senaste nytt om det som händer i Ukraina just nu. Och vi ska lämna studion och vi ska prata med Nivet Davud som befinner sig i Kiev. God morgon Nivet, hur har natten varit i huvudstaden? God morgon, god morgon. Jo, men natten har varit helt okej. Vi tyckte oss höra något litet muller igår, men det gick inget flyglarm. Och då är det ju förstås det man får lita på. Man har ju som en app här faktiskt som berättar för en att nu är det flyglarm, nu är det dags att gå ner i skyddsrum. Men den gör det inte, så att vi säger att natten var lugn. Vi har ju sett bilder här nu på civila som får lämna stålverket i Mariupol. Vad säger man på plats i huvudstaden om det som händer i övriga Ukraina? Ja, här i Kiev så är det ju förhållandevis lugnt. Striderna har framförallt pågått några 10, 20, 30 minuter härifrån. Men hotet är nära här och det vet man om. Det var ju bara några dagar sedan som två långdistansrobotar till exempel slog ner i ett bostadsområde. Så att här sitter man och är, kan man säga, på helspänn och följer det som sker i östra Ukraina och det som sker i till exempel då Mariupol, det här stålverket, och förfasas kan man definitivt säga. Folk ser mycket folk som sitter och tittar på sina mobiltelefoner och följer det här nästan minut för minut. För att man kanske känner någon i de här områdena eller man har själv varit där. Det här är ju en del av Ukraina som egentligen sedan 2014 har varit i krig. Och många tycker ju här att det räcker nu. Östra Ukraina ska vara ukrainsk. Men det håller ju förstås inte Ryssland och Vladimir Putin med om. Ni vet, ni har ju mött en massa människor som är på plats nu i kriget. Vilka människomöten har gett störst intryck på dig? Ja, men det är förstås alla de människor i förstäderna utanför Kiev som snabbt behöver begrava anhöriga, som har förlorat allt, som inte har något hem kvar, som kanske inte har hela familjen vid liv längre efter den ryska invasionen och belägringen som skedde i flera av de här förstäderna. Det är barnen givetvis som trots förstörelsen och förödelsen som deras föräldrar arbetar med hela tiden kan sitta och leka och kanske spela mobilspel som de gör hemma och som ändå är glada mitt i allt det här. Och sen bilderna av alla dessa bostadsområden som är i princip helt eliminerade nu på många håll. Det tar vi givetvis med oss härifrån. Ni vet, krig är ju så otroligt mycket mörker, men mitt i allt så glimmar det också till. Och jag tänker på en bild som Jerker Ivarsson, fotograf på plats, har tagit. Ett kärlekspar som har älskats av våra läsare. Berätta om det mötet med dem. Ja, vad kul att höra. Det här var faktiskt första dagen när vi hade kommit till Kiev med ett kraftigt försenat nattåg. Så vi var två riktigt slitna journalister som tog en promenad helt enkelt till Majdan. Och som den rutinerade fotograf som Jerker Ivarsson är så hade han förstås med sig kameran på axeln. Och så såg vi det här paret som verkligen bara hade ögonen för varandra. Det spelade ingen roll att det var vind och dugg. Regn och att de satt på en ganska kall plats som Majdan-torget var just då. De satt och kysstes och vi frågade lite snällt om vi fick ta en bild och ville liksom inte störa dem mer. Men sen såg vi ju hur bra bilden blev och kände att vi måste fråga lite till. Och det visade sig att han då som hade lagt ifrån sig sin Kalashnikov tillhör nationalgardet.
Och hon arbetar på intensivvårdsavdelning för barn på ett sjukhus i Kiev. Så de berättade bara väldigt kort att de träffades under kriget nu här i Kiev på Majdantorget. Bara några minuters gångväg härifrån. Och att de tar alla chanser, om det så bara är 10 minuter, för att träffas och kyssas. Vet, just det där mänskliga, just det där att livet faktiskt fortsätter trots att det rasar ett krig i landet. Hur är det? Hur är det att leva i Kiev idag? Ja, men det är just det. Det är alla de här sakerna. Att man sitter med mobiltelefonen och följer minut för minut vad som sker i förstäder. Att nya massgravar eller förstörda platser har hittats. Att det pågår evakuering från stålverket i Mariupol. Men sen måste ju även livet fortsätta. Det är ju människor här som går till jobbet och som försöker att fortsätta ha ett relativt normalt liv. Men hela tiden med det här hotet att det kan flyga in långdistansrobotar i ens bostadshus. Det kan gå flyglarm och man måste springa ner i skyddsrum. Så att allt det här är ju också krig. Det kan vara bra att påminnas om. Stort tack för den här rapporten. Nu ska vi prata om att det är ju en vecka kvar till den så kallade segerdagen. Med mig här i studion har jag Aftonbladets Niklas Wendt. Hur ser det då ut för en rysk seger? Ja, de här väldigt vidlyftiga målen som Ryssland gick in i det här kriget med kommer ju inte realiseras i närtid och kanske aldrig. Alltså att helt besegra Ukraina och sätta in någon typ av marionettregim eller ta över hela landet eller så. Det som pågår nu är ju att Ryssland bedriver en offensiv i östra Ukraina och striderna där fortsätter hela tiden. Det är svårt att bilda sig en uppfattning från dag till dag hur det egentligen går, men det Ryssland försöker göra är att kapa av en utbuktning i linjen där genom att gå söder från Isium, som det här samhället heter, längs några vägar och då försöka fånga de ukrainska förbanden i en inringning då. Men det går ganska långsamt och frågan är om de har tillräckligt mycket anfallskraft för att klara av det. Mm. Kriget har ju varit igång i flera veckor nu, Niklas. Hur ser styrkeförhållandena ut? Ja, det är ganska svårt att få en uppfattning om det där, men det verkar ju som att Ryssland har inte så mycket mer soldater att sätta in i nuläget. De har inte så mycket reserver att plocka. Och det är det som gör den här veckan fram till segerdagen liksom viktig och spännande, för att det blir viktigt vilken väg kretsen runt Vladimir Putin väljer nu. Det har ju kommit analyser som menar att det mesta tyder på att han kommer kanske förklara krig och göra det för att kunna plocka in fler reserver och mobilisera större styrkor, att det här kommer bli ett långdraget krig. Och gör man inte det, då har man inte resurser att bedriva kriget så mycket längre till. Mm. Samtidigt har vi det här läckta dokumentet från Kreml där det framgår då att man ska försöka utropa en ny stat. Vad vet vi om detta och vad ser vi på marken som understödjer de tankarna? Ja, Ryssland har ju i ganska stor utsträckning kontroll över de här södra länen som ligger norr om Krim och väster om Donbass. Och det är mycket möjligt att de vill kunna kontrollera dem på längre sikt. Och det har ju kommit olika indikationer som tyder på att de gör förberedelser i den riktningen. Möjligen att de kommer iscensätta någon typ av folkomröstning om självständighet eller anslutning till Ryssland. De har gjort ansatser att man ska gå över till att använda rubel i de här områdena istället för den ukrainska valutan. Och det där skulle vara väldigt olyckligt politiskt sett om de gjorde så. För då låser man ju den politiska situationen väldigt mycket. Det blir väldigt svårt att backa och ge upp så att säga. Utan då blir det mycket, mycket svårare att få slut på det här kriget. Mm. Och samtidigt som de här framryckningarna fortsätter då i östra Ukraina kommer det också rapporter om att det exploderar och det brinner i Ryssland, i gränsområdet mot Ukraina. Vad vet vi om det? Vad säger man ifrån ukrainsk militär? Ja, man har ju antagit en tvetydig hållning, ska man säga. Att man säger varken ja eller nej. Man vill inte bekräfta eller dementera. Och vissa ukrainska företrädare har ju flörtat med tanken att det är dem, så att säga, utan att gå och säga att det är det. Men det där är kanske en smart taktik, för det kan ju slå åt båda hållen det där, beroende på antingen kan det ge liksom styrka och moralhöjande effekter för den egna sidan, eller också kan det få ryssarna då att samlas runt sin flagga och liksom bli
ja, mer negativt inställda till Ukraina och mer beredda på uppoffringar för att vinna och så här. Ingen ska komma och anfalla oss på vårt territorium och så där. Så det är väldigt svårbedömt vad effekterna skulle bli om det är Ukraina och de faktiskt stod på sig attackerna, men det vet vi inte. Stort tack Niklas att du kom hit, och vi här på Aftonbladet, vi fortsätter naturligtvis att ge er senaste nytt, så håll er uppdaterade. Jag tackar så länge här ifrån studion och jag säger på återseende.